kommer att låsa. Nu kommer de ut och så kommer då Jamina Roberts med stegningen och skjuter i mål! Det är 31-30! Ja, det är tre sekunder kvar! Det är en sekund kvar, det är slut! Jamina Roberts avgör och handboll är världens härligaste sport. Ja, Signell. Riktigt bra. Han ville ställa Jamina och Jamina får det här läget man mot man. Gör det så bra. Alfred Idvärde till coach Signell i det här läget också. Wow, vilken avslutning vi fick!